Kom igen, Rolly. Du och jag ska få ett uppdrag. Vi drar! Kom igen, nu kör vi, ska på äventyr. Det kommer bli en jättekul resa. Vi är superduper extra överdrivet glada, för vi ska på ett uppdrag. Vi ska på ett uppdrag. 5, 4, 3, 2, 1. Vi drar! Vi borde ta med oss några hundkex att äta på planet. Vilken tur att Bob uppfann de här halsbanden vi kan lägga saker i. Får jag ta med en strumpa? Allt känns bättre om jag har med mig en gammal strumpa. Klart det gör! Vi drar! Yippie!